Now we're gonna react to Bulgarias. Så att sist de gjorde en musikvideo såklart. Mm. Men det var lite mer rock i era musik, eller popmusik så. Do-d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 o. Ooh, nice hat! Ja. Och katt. Katt. Rockhatten! Jaha, det är katt. Så varför ska han katt i huvudet? Grow super! Ooh, nice speakers, disco, you know. Form, så. Nej, vad vill du ska göra, Marcus? Inte! Som du gjort. Det ska vara lite mer ordentligt, så här. So, very good for the bass player. Det tror jag kan det. Nej. I'm not good singing with the high tones. The better you listen, the more you listen, the better music. Det är häftigt med vatten, det är häftigt med och elden. Det är mer uppmärksam. Nej, det är tomt! I can already say from this Bulgarian entry, I think it's very, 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 very good music with this rock theme. So I really like really rock music, so this is perfect. And I think this speakers disco is fantastic in the background. So the, and the fire, of course. Oof, and burn. Det är häftigt, men det var nog en väldigt bra upplevelse.